Det ska bli fler av de här i vårt samhälle. Regeringen satsar 700 miljoner kronor extra på polisen i vårbudgeten. Tack Ulla. Men också andra tjejer och killar i uniform har mer pengar att vänta. Försvaret får 500 miljoner kronor extra av regeringen. Pensionärerna då? Jo då, de ska få sin skattesänkning på upp till 2 500 kronor per år. Men beslut om det tas först i höstbudgeten. Liksom andra skattejusteringar, en sänkning för de som har sjuk- eller aktivitetsersättning och en höjning av till exempel flygskatten. Du som cyklar mycket kan dock redan nu beröras av en extra klimatsatsning i vårbudgeten. 500 miljoner kronor ska gå till kommuner och andra som till exempel vill bygga en cykelväg eller en laddstolpe för elbilar. Ungdomarna då? Jo, 150 extra miljoner satsas på introduktionsprogram på utsatta gymnasieskolor. Och 105 miljoner ska ge 10 000 nya kommunala sommarjobb över landet. Till sist, du som är gravid berörs också av vårbudgeten. Efter alla krislarm skjuter regeringen nu till 500 miljoner extra till förlossningsvården. Ah, nu var det slut på kakan.